ursprungliga historien som Offenbach skrev, den använder vi oss inte av, utan vi använder oss egentligen bara av titeln och har dragit in den gamla storyn med Orfeus i underjorden som ska hämta sin döda Eurydike till levande livet, och så misslyckas han ju då i den ursprungliga myten. Och här är det ingen som kroppsligen dör, möjligen själsligen i denna. Förlängt scenen ut så att det är ett golv som är över hela salongen, kan man säga. Så att alla bänkrader är borta. Så har vi gjort långbord, och vi ville ha långbord för alla, men det gick inte rent fysiskt. Så att hälften av publiken sitter vid långbord och den andra hälften sitter på gradänken vid sidan om. Man är ändå väldigt nära i hela. Som han heter, repartisten, är en länk mellan underjorden och himmelen på något sätt. Han både ser detta ovanifrån, han kommenterar det, han ingriper väldigt, väldigt subtilt i det hela. It's not the way you think it is. It's the way you believe it is. Livet virker, kärleken är evigt. Sen har vi gjort en sån lite mera Caesars Palace, Las Vegas, fast lite fattig showbusinessfond. Vi tänkte på att det är Kankang-operetten, det är operett, och det var en helt hopplös historia som kändes helt inaktuell och inte berörde oss på något sätt. Och då tänkte vi, okej, det här har vi då friheten att sparka runt i alltihopa. Och så gjorde vi det. Så att det, man kan säga att det var det som fick oss på kroken, att det var ett hopplöst projekt. I det här fallet så har vi gjort en radikal egen tolkning.